Ja, Ediger, och jag har akkurat haft senaste vändningarna här i Kanea och Sion. Och ytterligare också gott för det. Vi har haft lagt senaste håndtag här i ferie vi kör i morgon och ytterligare öliga kött. Ytterligare var öliga glad för det här halvtid gossar. Det här är väl för jag lutar som är övervis emot till några verier och är att här är det flera fel och flera land av vändningar. Kanada och Belgien, och franskli, nog folk som färd har en eisne som som färd är den har verier vantna några verier. Och för vi är nu till Polen i satta parton så det är bara lycka i sista hälsan och kanske lyssna där heads up till de som kom här 18 HM tycker här var halvannan kilometer mellan Semilund och hotellet Aquarius. Det är jag säger 8 minuter, 9 minuter gånga hvis man ordla skunda sig och ett kvarter hvis man tar där rollet. Till också hype nu så man ska nog ta där rollet. Det är kanske royal och det sista delen är att kanske leja cyklar. Man kan leja cyklar inte lagt från hotellet. Och det är cykelstier tar mesta av vägen. Så och nästan i beinar linje från hotellet till Semilund. Så det är verkligen dejligt. Väcker här och är öliga gott att töna, men nu så systemet ligger 21 grader skockarna och där ju. Men är fruktlåt att töna så det är livligt jag och för det går minnas till elektrolytter, alltså mineraler, salter, orskodik, att samtöna. Det är öliga viktigt. Till healer är det också heter. Hur ser det den visstiga svimja så smågrar just omkring sättna part från 4 till 6 eller kanske inte 2 till 4 så är det öliga hett och då är det öliga viktigt att det var en stora mineralintaget till man svartas nog och dricker man öliga nog vatten och bära växtvatten inte mineraler så skålar man simpelt mineraler i kroppen så minst till det är nog så områdande så bättre inte det gröt som går ettne och jag hoppas det för att njuta kan är en slag som smågrar just. Ciao.